får mycket frågor om bålträning, att bygga styrkan här. Och det är en jätteviktig grej. Kroppens mittpunkt är ju här. All styrkegenerering kommer härifrån, slag, golfslag. Allt detta genererar man här. Dålig styrka här blir hela kroppen svag. Också en otroligt viktig grej för med handstående, att vara stark liksom här i mitten. För det vet jag många som går och kommer på mig, mina och Elins lektioner. Eller först och främst Elins lektioner, men står på händer, men jag är ju med lite grann också. Så är de är för svaga här. Man tror att det är armar och så, men väldigt mycket av det här med att lyckas stå på händer är att kunna hålla liksom en stark bål under själva handståendet. Så här kommer två stycken övningar ni ska göra som en cirkel. Ni kommer hata mig, för det här är sjukt fucking jävla jobbigt kan jag säga. Jag hatar mig själv när jag gör det här. Så vi gör stycken i början, kanske ni gör 10 av varje. Jag gör alltid 20. Så vi börjar med att lägga oss ordentligt, sträcka ut händer och fötter. Och här ser vi till nu att hålla liksom bålstyrkan här. Så det, och det här, just den här känslan är den som är viktig för handstående. Och sen gungar vi bara. Tjugo stycken. Ni kan börja med 10 om ni tycker det är för mycket. Men när ni är riktigt starka, 20 stycken. Nästa så vänder ni om. Så gungar vi båten åt andra hållet. Så upp med fötterna. Tjugo stycken. Det är inte klart. Nu kommer det börja bli jobbigt. Nu kommer det brännas. Gör ni 20 stycken här. 20 stycken åt andra hållet. Det vill säga gånger 3. Det är en riktig mördarkombination. Som kommer vara sjukt jobbigt, men kommer bygga mycket styrka. Just för handståendet och massvis med såna kroppsövningar. Lycka till nu. Ni hatar mig i början, men ni kommer ni älska mig när ni blir starka här på mitten.